Årets klubb. Colors. Karateklubben. Lydmar. Random Bastards. Syrran. The Bridge. Woha. En del av de klubbarna har jag personligen själv besökt. Bra klubbar. Årets klubb, Kingsize Gala 2015, är... Delar av kollektivet har tidigare varit upp på scenen och gått loss och rappat lite för oss. De gör även klubbar och mycket annat. Vinnarna är Random Bastards! Känner jag tror, stanna kvar längst fram, livet fan först. Håll det äktast, mässiga bastards. Sjukt uppe fast de buffar, står i ord. Sen ungar hela klungan bor i skog. Ja, hiphop-kollektivet har verkligen satt Umeå på kartan. Ett hem för artister och kreatörer som vill helt enkelt släppa tung musik eller gå loss med tunga klubbar och andra typer av aktiviteter och arrangemang. De är på väg ner. De håller på att gå där bak. Kan ni inte applådera lite publiken så de får energi? Vad säger ni? Ja. Oj, oj, oj. Där höjer de händerna upp i luften. Ni får använda den där kameran för att visa hur det känns för artister att gå ner. Och framförallt klubbarrangörer, för det är det ni också är. Ner från andra våningen, via trapporna, upp på scenen för att ta trofén och gått loss. Vem är gillar att gå på klubbar? Har ni varit på Random Bastards klubb eller? Har vi någon från Umeå här? Ume. Ge dem en applåd, Random Bastards! Tack så mycket! Jag ska lämna över den till våra ständiga DJ och uppstyrare. Jonas, chefen är ni, tung du är. Stockholm, hur är läget? Alltså, vi är en norrländsk klubb. Jag skulle aldrig tro att vi vann den här. Nu är Stockholm och har vunnit årets bästa klubb. Nice. Tack till alla. Det är massa här uppe som vi har bokat genom tiden. Så tack till Näko Nimo, Ken Ring, Black Moose. Plus typ en lista på 100 personer till kanske. Tack så mycket. Vänta, jag vill ge en stor shoutout till alla i det här crewet som alltid rappar på våra klubbar. Ök, Gonzara, Brodion och Freeman, Cleo, Academics, Frida D, Samuel Isaksson, fucking MC Beat, Academics. Tack så jättemycket. Puss, hej. Blast. Tack, man. Random Bastards, ge dem en applåd.